Bom, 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 bom. Jag är Bamse starkast utav alla, men jag tycker inte om att slåss. Nu ska vi se om Bamse kommer förbi här ikväll då. Ska jag lura av honom receptet på dubbelordningen. Ja. Där kommer han. Tjenare! Ja men tjenare Bamse. Oj. Slår du ner för fan? Ja, slår mig ner. Nu ska du få en riktig rackabajsare här Bamse. Vänta, ge mig något starkt jag vill ha. Starkt. Bamse, här ska du få se. Det blir fina grejer, vänta. Åh! Här har du en riktig Bamse. Ja, den tar jag! Botten upp! Åh! Den var god! Ja, det var lätt Bamse. Då tar vi en jävla rackare till, vet du. Åh, visst Bamse. Ja, visst, det kommer han, tror jag. Ja, nu får du ta på. Åh, den Bamse. Hängsligt. Åh. Varsågod Bamse. Nej, fy fan. En riktig boxare. Botten upp. Nej! Jag spyr dig just. Nej, lugnt Bamse. Du får en till. En till! En till. Åh, oh, Bamse. Du vet den här ungen du brukar käka. Ja. Vad är det för recept på den egentligen? Det vet bara de som har legat med farvor. Ja, men kom igen nu Bamse, du vet. Nej, du brukar ju ta den där lite då och då. Ja, men vad i helvete. Nu vart han för full. Fan också. Jag är Bamse starkast utav alla, men jag tycker inte om att slåss.